Hej hej och välkomna till en ny pickakard med mig Kiki. Idag när jag satt och blandade korten så kom det upp att det skulle handla om relationer. Och relationer det har vi ju i många slag. Vi har kärleksrelationer, vi har vänskapsrelationer, vi har familjerelationer och relationer med arbetskamrater och en miljon andra höll jag på att säga relationer. Men vi har väldigt många olika relationskonstellationer runt omkring oss. Och vilken typ av relation det här kommer handla om för dig, det kommer nog du bara kunna tolka in. Men jag kände att jag skulle inte ha några färger idag, utan jag skulle ha figurer. Så jag gick här hemma och tittade runt i huset vad jag har för någonting som skulle kunna representera varje hög. Och då hittade jag en gammal klocka som min man har haft en gång i tiden. Jag satt och tittade lite på den här. Då stod det vattentät, waterproof. Och det kände jag att det kan ha betydelse för hög 1. Det här är en figur som är skapad av naturen. Där man förr i tiden när man bröt järnmalm och smälte ner den så blev det rester kvar. Och då rådde sig arbetarna med att bara hälla ut det här i sand. Och så fick naturen själv forma. Och ja, för mig så ser det ju här ut att det är en person som bär en annan person. Och sen kände jag att min pendel skulle ligga med på hög 3. Så det är vad ni har att välja på. En klocka, en man som bär en kvinna. Jag säger så. Ni kanske ser någonting annat. Jag ska göra så här så ni ser den ordentligt. Så. Det är lite svårt när den är mörk. Men den är alltså gjord av järnmalm. Och en pendel på hög 3. Så får vi se vad korten har att säga om någon typ av relation som du har till någon eller några. Och förhoppningsvis kan du få ledtrådar om vad som kan förbättras eller förändras eller om ni står på stadigt på rätt väg och bara behöver vårda det ni har. Det visar sig. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen om du ser det här på YouTube. Och ser du det på Facebook så tryck på följa-knappen så du inte missar någon video. Och när ni väljer så gå på magkänslan. Använd en pendel. Lita på din intuition så det blir rätt. Och känner du att jag är ute och cyklar när jag pratar om just dig och din hög. Så då kanske du har valt fel hög. Så prova igen. Och det kan hända att du blir dragen till fler än en hög. Och det är också helt okej. För då finns det budskap där med. Så jag börjar med hög 1. Och klockan. Och har du inte hunnit valt så tryck på pausknappen. Och tidsangivelse finns naturligtvis som vanligt så du kan spola fram till den hög du har valt. Då så klockan. Den står på strax efter 6. Representerar bland annat harmoni nummer 6. Och datum är 18. En 1-8. 1 står för en ny början och 8 representerar vilja bland annat. Och energi som förs framåt. Så det här kan bli spännande att se vad som. Här har du också 1 i nybörjan. Vad som händer i den här relationen. Och nu är frågan. Ibland är jag så stupsäker på vilket håll jag ska börja ifrån. Men jag tror jag ska börja där. Love yourself first. Älska dig själv först. Du måste ha självrespekt. Jag vet inte om det syns. Jag tycker lyset ibland är lite taskigt. Så jag hoppas att ni ser. Ni får klaga och säga till vad ni tycker behöver förändras. Om det är något som ni känner inte är rätt. Älska dig själv först. Det är ju A och O för att vi ska kunna älska i en relation.
För att vi ska kunna ge ärligt av oss själva. Och jag tror just det här med självkärlek, det är vi nog alla lite dåliga på överlag. För de flesta av oss vill andra väl och glömmer bort oss själva, inklusive mig själv. Jag är mer kärleksfull och empatisk mot andra än vad jag är mot mig själv. Vilket ofta leder till att jag mår sämre än vad jag borde kunna göra. Och jag tror att det är många, många där ute som lyssnar nu som känner igen sig i just det. Men just att älska sig själv, att acceptera sig själv för den man är, för alla sina fel och brister. Kan vi göra det så tror jag faktiskt livet kan bli mycket, mycket enklare. Man behöver inte ta saker så mycket på allvar. Det är inte så att man ska rycka på axlarna åt livet, men jag tror att just den här självkärleken som vi saknar stoppar upp oss och gör att vi blir så mycket mer allvarliga än vad vi behöver vara. För jag får in känslan här av lek och lust och glädje. Att älskar vi oss själva och inte tänker hela tiden vad andra ska tycka och tänka om oss, så kan vi vara mer spontana och vara den här vi är längst där inne som vi håller tillbaka på grund av rädsla för vad andra människor ska tycka om oss. Så det här känns som att den här relationen handlar mycket om den till dig själv. Vi får se vad de andra korten säger. Och då får jag upp politik här. Just det här med att vi stoppar upp oss mot vad, för rädsla av vad andra människor ska tycka och tänka om oss. Att vi måste vara politiskt korrekta, att vi lägger på oss en mask. Jag får ordet för att vi inte ska bli avslöjade för den vi är. Jag tror att, jag säger vi, för jag känner att den här högen är till mig också. Man lägger på en mask och är någon annan för att anpassa sig till andra människor. Man vågar inte öppna upp sitt hjärta fullt ut. Men jag känner här att nu är tiden mogen här, just med klockan, att det är dags att förändra det här och bli mer harmonisk i relationen till oss själva. Och lägga bort de här maskarna som vi tar på oss. Vi har ju mer än en mask. Vi har en mask, vi är en person på jobbet, en person med barnbarnen, en person med makan, en person med barnen. Ta bort alla de här maskerna och bara vara den vi egentligen i hjärtat är. Och passar inte vår personlighet, vår rätta personlighet, andra människor, då är det väl deras förlust. Men jag tror att vi behöver inte vara rädda för att vi ska förlora de vi verkligen älskar, de som verkligen älskar oss, om vi blir oss själva rätt in i hjärtat, eller rätt utifrån hjärtat ska jag säga. Jag tror att det kommer stärka relationerna till våra nära och kära och de som verkligen bryr sig om vi släpper taget om de här maskerna. Så jag tror inte vi har någonting att förlora på det, utan det här är nog någonting som jag känner det har byggts upp olika masker under livets gång. Tyvärr så påverkar ju samhället oss väldigt, väldigt mycket under uppväxten. Och vi lägger på oss värderingar, tankar och sätt att vara som inte är oss själva. För vi jämför oss hela tiden med andra. Tänk om jag var som den personen. Tänk om jag såg ut si. Tänk om jag såg ut så. Vad lycklig jag skulle vara då. Men är det verkligen sant? Skulle jag vara lyckligare om jag var smalare, kortare, längre, smartare, brunhårig, rödhårig? Skulle jag vara lyckligare? Det är sånt som är i det yttre. Och har egentligen ingenting med den vi är som person. Så vi behöver nog sluta att jämföra oss med alla andra. Och gå inåt och titta på vem vi vill vara. Och sträva efter det. Femman här representerar också förändring. Så det är
Det är dags för oss, jag säger så, för jag känner mig väldigt, väldigt träffad i den här högen. Att man hela tiden tänker på alla andra istället för sig själv. Ibland så att man offrar allt för mycket. Andra chakrat. Det handlar om intimitet. Och öppna upp sig själv för mer intimitet i relationer. Det är ju navelchakrat, det orangea chakrat, det är sång och glädje. Som jag sa, jag blir lite mer lekfull. Behöver kanske bli lite mer intim med sig själv. Och då menar jag inte sexuellt intim, utan våga vara sårbar inför sig själv och släppa den här masken. Att våga gå inåt och verkligen ha en dialog med sig själv. Vem är jag? Vad vill jag? Vad har jag för drömmar? Vad har jag för mål jag vill uppnå? För det känns som att det är stoppat på grund av att vara politiskt korrekt emot andra och att man jämför sig hela tiden. När jag ser den här bilden är lite i avstånd så ser det ut som att den här ängeln håller ett litet barn här, men det gör den faktiskt inte. Den håller ett klot. Den ser ut som ett jordglob fast orange. Men när jag såg ett barn så behöver vi kanske gå in i vårt själ och hitta det här inre barnet, den här spontana, kvicktänkta, roliga, upptäcktsfärds lilla barnet som inte bryr sig så mycket om de här oskrivna reglerna utan bara kör på. Och blir just mer spontan och mer lekfull. Jag känner en väldigt allvarsam sida här som skulle behöva raderas. Oh, the lovers. Det här handlar ju om kärlek, definitivt om kärlek. Om respektfulla relationer. Om passion, om tvåsamhet. Men jag känner ändå, fast jag står för tvåsamhet i relationer, så känner jag fortfarande att det handlar om kärleken till dig själv. Just den här med tvåsamheten, att du ska inte dela upp dig själv i två, tre, fyra olika personer som jag sa om den här masken, utan du ska hitta balansen och bli ett med dig själv. Ge all dig själv all den här kärleken, all den här credden som du ger till andra människor, all den här uppmuntran du ger andra människor, alla goda råd du ger andra människor, all hjälp som du ger andra människor. Ge det till dig själv. Och jag hör dem säger också, be om hjälp. Du är inte stark alltid att klara allting själv. Vi är inte sårbara för att vi ber om hjälp. Det är mer en styrka att kunna be om hjälp och kunna visa sig svag. För jag hör också och jag får känslan att människor runt omkring gärna vill hjälpa till när de ser vår svaghet. När de ser att vi har jobbat för hårt och gett för mycket och när vi blir sårbara. Istället för att vi drar oss undan så vill de hjälpa oss. De vill ge tillbaka allt det vi ger till dem. Så det känns viktigt att våga be om hjälp. Om det så är bara en kram, håll om mig. Jag behöver lite en famn att krypa in i. Till att, kan du hjälpa mig att dammsuga, städa idag? För jag är helt slut. Det finns inte energi. Det finns många sätt att be om hjälp om. I olika områden i livet. Och allt det här har ju med kärlek att göra. Och att våga be om hjälp. Det är att ge sig själv kärlek. Att älska sig själv. Att våga be om hjälp istället för att göra det själv. När det inte finns någon energi kvar. Och man är helt däckad. Att då be om hjälp. Det är att älska sig själv. Att våga visa sig sårbar. Inför andra människor. Det är att älska sig själv. Och erkänna att jag är inte så stark som jag tror att jag är. Jag behöver inte ha de här maskerna.
som jag lägger på mig inför andra människor. För de är i min närhet, de vill hjälpa mig. För att de älskar mig. För kärlek är inte en envägskommunikation, en envägs energiutbyte, utan det är ett utbyte av energi och kommunikation mellan flera människor, mellan partner, med vänner, arbetskamrater. Så första steget kan vara just att våga be om hjälp. Och det är kärlekskortet. Det känns som att du är separerad ifrån själv. Och det har jag ju pratat om. Men om det här är du, så har du den här strålen där som separerar dig själv ifrån dig själv. Men ditt högre jag är sammanlänkat. Så du kan liksom inte ta ut skilsmässa ifrån dig själv. Det är den enda personen som du inte kan vända ryggen till. Det är dig själv. Du har inget val, det spelar ingen roll vad som händer i ditt liv. Så behöver du och måste leva med dig själv. Så frågan är, vad vill du ha för relation till dig själv? Vad vill du ha för liv? Vad vill du ha för känsla till dig själv? Och tiden är mogen nu att det blir en harmonisk relation med dig själv. Det känns som att en del av er har väldigt mycket att jobba på. Andra är där och har börjat sniffa lite på det här med självkärlek. Men det är ingen lätt... Klockan syns inte. Det är ingen lätt uppgift att älska sig själv. För det finns så mycket lager vi behöver plocka bort ifrån den här löken som representerar oss själva för att komma in i kärnan. Men man måste börja någonstans. Och då hör jag dem säga att sätt dig och skriv ner vad du drömmer om, vad du har för passion i livet, vad du har för önskningar och mål. Och utgå ifrån det när du ska börja älska dig själv, när du ska tillåta dig själv att vara du. Och försök att få in mer glädje i livet. Ett gott skratt förlänger livet, säger de. Två i stav. Det här kortet representerar bland annat att skapa balans. Men också att man står stadigt. Och du har nyckeln. Du har nyckeln för att kunna integrera dig själv med dig själv. Men här får jag också känslan att det finns en person, en eller två personer i din närhet. Det kan vara en partner som du har en liten distans till. Men skulle vilja ha, jag får kärleksrelation, att det är en partner. Som du på något vis i den här känslan, i den här icke-självkärleken som du har, stänger ut det. Och det är inte medvetet, utan det blir så för att du blir... Du är rädd för att visa känslor, ditt rätta jag, och du lägger på de här maskerna. Men jag får också känslan att om du kan börja älska dig själv, så kommer kärleken till den här partnern att blomma upp. För du har nycklarna där. Det här är en stadig grund. Den relation du är i är stadig och stabil, och det känns som att din partner lämnar inte din sida. Oavsett. Din partner älskar dig med hela sitt hjärta. För precis den du är. Även när du är tjurig och förbannad, så står din partner bredvid dig och tar emot dig när du ramlar. Och det handlar också om förändringar, som jag sa. Att man möter förändringar. Så att det kan vara så att du öppnar upp dig för din partner, så ni kan möta den här förändringen i dig själv. Där hör jag också att din partner sitter ungefär i samma sits. Att ni tillsammans kan börja den här förändringen att älska sig själv, för att din partner behöver också lära sig att älska sig själv. Och är du nu singel som tittar på det här och har valt den här högen,
så känns det som att när du accepterar dig själv för den du är och börjar älska dig själv på det sätt som du förtjänar, plocka bort alla de här maskerna och sluta jämföra dig, så kommer du att träffa den rätta. Den stora kärleken kommer komma in i ditt liv. Men på grund av att du är återhållsam med ditt rätta jag, så stoppar det upp den här kärleksenergin. För jag känner att den står och väntar på dig bakom hörnet. Man kan inte riktigt komma fram, för att den här personligheten här som du har stoppar upp den här kärleksenergin för att komma fram. Och nyckeln har du inom dig. Och det är att göra den här förändringen. Att bara vara du och ge dig mer självkärlek. Inte på ett egoistiskt sätt. Sätta ner foten. Be om hjälp. Visa sig sårbar. Och inte hålla upp den här masken att allting är okej. Fast inombords rasar hela världen. Att våga slänga sig ner på golvet och gråta inför andra människor. Att visa sig sårbar. Vi är inga supermänniskor. Fem i svärd. Det är en kamp det här. Stressande kamp. Och det här kortet står för att man är lite splittrad och obalanserad. Så det här kommer bli en process att jobba med. Och stundvis hör jag att du är på väg att ge upp. Att det blir för jobbigt. För när man gör en sån här, när man går in i en sån här process att titta på sig själv, så är det väldigt läskigt. För när man har levt så länge med att vara någon som man inte är, så är man rädd för vad man hittar där inne. Så det finns mycket rädslor i det här. Att våga se sig själv för den man är. Men jag hör också de säger, du kommer bli så överraskad. Positivt överraskad för vad du finner där inne. För du kommer hitta en fighter. Du kommer hitta en krigare som slåss för sanningen. Inte bara sanning för andra människor, utan sanning för dig själv. För det känns som att slåss för sanningen och hjälpa andra och kriga för deras skull, det gör du redan. Men att du kommer att inse att du behöver också stå upp för dig själv, för du har egna behov som behöver tillfredsställas. Du har egna önskningar, du har egna mål och drömmar och visioner som har hamnat lite på efterkälken i den här med att du lägger din energi på andra som du skulle behöva lägga på dig själv. Och det handlar inte om att du ska sluta och bry dig om andra människor. Det handlar om att du ska fortsätta bry dig om andra människor och dig själv. För någonstans på vägen så har du glömt bort dig själv. Men det kommer ge dig en otrolig styrka. En kraft som gör att när du ställer upp och hjälper andra människor, så blir den kraften och den energin så mycket, mycket starkare. Därför att du är mycket starkare inom dig själv. Du behöver inte sätta igång och diskutera och vara politiskt korrekt när du börjar älska dig själv och börjar se dig själv för den du är och dina egna värderingar. Då är det solklart. Då är det bara att köra på när du hjälper andra människor. Du behöver inte fundera. Det går bara farten. Du behöver inte ens tänka på vad du ska göra, utan du bara gör, för du vet att det här är rätt. Jag tittar så på det här kortet. Du har haft många nederlag i livet. Du har verkligen fått kämpa och du har verkligen fått slåss. Och jag tror att du har varit inne i och gjort ett försök i den här processen att älska dig själv. Medvetet eller omedvetet, men du känner att du inte har fått stöd. Och det känner jag har med barndomen att göra. Tonårsperioden. Jag vet inte om du var en revolterande tonåring. Men där det inte liksom gav det resultat du önskade dig. Så att det kan vara en del i att du har satt upp den här rustningen. Att du är väl beväpnad. För att om någon går till attack emot dig, så
så står du där redo med de här svärden. Men de gör ju egentligen ingen nytta, de gör ju mer skada. För det bästa vapnet vi har, det är kärlek. Att bara ge kärlek, att bara älska. Så det känns som att samtidigt som det här kortet ger dig en otrolig styrka när du lägger kärleken på dig själv först, så kan du släppa taget om de här vapnen, de här svärden, och börja använda ditt hjärta som vapen, som kärlek. För kärlek, jag får en bild av hur någon kommer och munhugger dig och du brukar gå till attack och det blir en stark diskussion. Men du lägger ner vapnen, öppnar upp ditt hjärtchakra och bara sänder ut kärlek och förståelse till den andra personen. Och jag känner hur den personen blir helt handfallen och kommer av sig i den här diskussionen. För den är inte van att du gör det. Så det är väl lite vad jag känner att den här högen gav till dig som valde hög 1 och klockan här. Och just klockan, tiden tickar på. Du har ingen tid att förlora, utan nu är det dags att se dig själv. Ge dig själv kärlek, ge dig själv dina behov. Låt dem få utrymme. Sätt ner foten, sätt gränser. Och plocka bort de här maskerna. Och var dig själv. Så du kan få in mycket mer glädje, mycket mer kärlek. Och du kan lägga ner stridsyxan där och vara kärleksfull till dig själv och till de andra. Det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och klockan. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa, så att det kan hjälpa dig på något sätt. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Då har vi kommit till den här fina, fina figuren. Jag ska se om jag får... Den är inte märkvärdig i sig, men den säger väldigt mycket. Ska jag tolka in den här direkt, så känns det som att antingen bär du andra människor väldigt mycket, eller så skulle du behöva bli buren av någon. Jag får också att någon kan ha satt dig på en pedestal. Att någon... Nu kom den utanför bild. Att någon... Jag har satt dig på en pedestal och att det känns lite obekvämt att vara i den. Jag vet inte hur jag ska ställa den här nu, för den kommer inte synas i bild om alla kort ska få plats. Make the effort. Nu är det dags att anstränga sig. Stor kärlek är värd att... Om det kan jag inte... Great love is worth taking the steps you're guided to take. Jag fick lite svårt att översätta det där. Ni får översätta själv. Men jag känner att här är det ansträngning på gång. Jag måste känna in vilken typ av relation du har. Tillit. Har du svårt att lita på andra människor? Svårt att lita på relationer? Att du behöver ha kontroll, att du kanske behöver låta dig bäras ibland. Att någon behöver ta hand om dig. Det börjar påminna lite om hög 1. Jag måste ha lite mer kort. Du behöver vara mer kärleksfull och lekfull, ha tillit. Jag lämnar lägga ut alla kort här så jag får någon... The thinking man. Och 10 i bägare och 7 i mynt. 10 i bägare här handlar om familjen. Att man är i en harmonisk familj. Och att man är fridfull och harmonisk och man har det ganska bra. Och 7 är mynt här. Det handlar om att det du har sått, det får du skörda. Investeringar, förändringar, tid att tänka på framtiden. The thinking man, det är en manlig visdom
Så det här känns nog som att det här är relationen till din familj. Den här står för att det kommer in en lärare, eller har kommit in en lärare som kan lära dig saker. Jag får inte riktigt grepp på den här högen. Jag måste dra något kort till. Men jag tolkar i alla fall just för det här kortet att det har med familjen att göra. Det känns... Nej, men du har en bra familjerelation. Men jag känner ändå det här med tillit. För det är de här två korten jag tittar på. Tillit och familjerelation. Överflöd. Överflöd. Om det nu är så att din familjerelation inte är så som du önskar dig, att den är lite hackig och lite ostadig, så känns det som att den kommer att bli bättre. Den kommer att bli harmonisk. Den kommer att bli överflöd av glädje. Jag ser också här kunskap, mannen som kommer in med kunskap, att ni kommer kunna lära varandra. Och när jag säger så, då hör jag att kommunikationen i er familjesituation hackar lite grann. Att alla vill gärna prata samtidigt. Och då kan jag förstå det här kortet, att här gäller det att anstränga sig, ta kommandot och försöka få... Jag lägger dig där. Att få struktur på familjesituationen. Att man inte pratar i munnen på varandra, utan man pratar en i taget och lyssnar och accepterar vad den andra säger och har förståelse för varandra, vad den andra säger. Så att ni kan börja bära varandra i vardagen, i svårigheter, i glädjestunder. För jag ser ju också väldigt mycket lekfullt. Den här familjesituationen känner jag, det finns både mycket, mycket, mycket plus och det finns mycket, mycket minus. Och det här skulle behöva balanseras upp. Men ni är en stark familj. Ni har stark familjesammanhållning. Men det är någonting som inte är som det riktigt ska. Jag drar ett kort till här på måfå. Kontroll. Någon i familjen, om det inte är du så är det någon annan, som har ett stort kontrollbehov och tycker att saker ska vara på deras sätt. Och där tror jag skon klämmer till att du ska kunna få en sån här vacker överfamilj, där glädjen i alla dess former kommer. Så att du kanske behöver ta steget att samla familjen och ta en diskussion om hur ni vill att er familjerelation ska se ut. Ha tillit till att det kommer bli bra. Och jag känner också att du behöver ha tillit till att du blir guidad. Du får hjälp i den här ifrån dina guider när den här samtalet kommer ske. För just det här med familjen och överflöd här, det är och överflöd här. Det är ingen omöjlighet och jag känner inte att ni har en familj där ni bråkar mycket. Ni har en stabil grund och ni är en tajt familj. Men det är någonting som gnager, som behöver redas ut. Någonting man inte gärna pratar om. Men det ligger där i bakfickan och gör sig påmind lite då och då. Det kan hända att ni alla är envisa personer och att det ibland uppstår heta diskussioner. Och det är då det är viktigt att man låter var och en prata och alla andra lyssnar. Så ni inte pratar i mun på varandra, för det hjälper ingen. Då är det ingen som hör och det kan inte ske någon förbättring. Utan man låter varandra få säga sitt. Och när denna pratar klart så går man till nästa som får säga sitt. Och på så vis kan man lösa. För det känns bara som någon grej, någon skitgrej, någon, ja,
Det är inte något stort i alla fall. Men det är någonting som behöver redas ut. Som gör att ni kommer att bli en ännu starkare familj. För jag får samtidigt som jag får den här känslan att det finns någonting som är inte som det ska. Så är ni en stark familj med mycket kärlek, med mycket glädje. Ni litar på varandra. Ni bär varandra. Men samtidigt är det någonting där som ligger och gnager och stör den här friden. Och den poppar upp emellanåt. Och så blir det heta diskussioner. Och så tror alla att man har sagt sitt och att det är bra. Och så stoppas det ner i bakfickan igen. Men det känns som att just nu är det dags att en gång för alla reda ut det där problemet. Det kan vara litet, det kan vara stort. Bara du vet vad det handlar om. Och för en del nu när jag har fast, jag har sagt familjen. För en del känner jag att det kan vara på en arbetsplats. Att det är där det behöver redas ut. Allting flyter på bra, men att rätt vad det är så blir det en diskussion om arbetssätt, arbetsmoral eller någonting. Och alla, vi behöver alla bära och vi behöver alla bäras. Vi behöver stötta varandra, även om vi har olika åsikter. För vi kan inte vara stereotyper som tycker samma och lika om precis allting. Men det känns som att det är du som skulle behöva ta tag i det här. Samla ihop truppen och sätta er ner och prata. Och bara ha tillit till att det kommer att lösa sig nu en gång för alla. Om ni gör det här på rätt sätt. Att var och en får prata utan att den andra avbryter. Och just det här att det kan komma in, eller har kommit in en person för att hjälpa till. Det kan vara så att det är en terapeut, att det behöver gå i familjeterapi. För några av er kan det vara så att det är så stort så att ni reder inte ut det här själv, så det kan behövas familjeterapi. Men det kan också vara så att grannen kommer in på en kopp kaffe och pang så har ni hamnat i den här situationen. Och det var absolut inte meningen för att grannen kom, men han sitter där, hon sitter där med en lösning. Och där har ni er terapeut. Att någon utifrån kommer in och ser hur familjedynamiken ser ut. Och kan, för jag får en känsla av att ni egentligen inte heller riktigt kan peta på vad det är som är problemet. Men det kommer att lösa sig. Jag känner det väldigt, väldigt starkt. För just de här tre korten, de drar hela tiden till min uppmärksamhet. Att ni är en familj med stark kärlek. Och ni kommer att bli ännu bättre. Ni kommer få skörda allt det här ni har sått. Och det kommer ge er rikedomar. Undra om problemet kan vara pengar. För en del av er kan det nog vara så att den här kampen och den här diskussionen ni har handlar om er familjeekonomi. Och att det är där ni är lite oense. Det finns olika scenarier, men jag fick den känslan att det kan ha med pengar att göra. Men jag känner också att när det här problemet kommer upp till dagen och det löses och det pratas om det på ett konstruktivt sätt, så kommer det att försvinna och ni kommer få leva i glädje, lekfullhet. Och ni kommer bli ännu starkare tillsammans. Och det här kommer göra att ni får överflöd i livet. Av glädje, av kärlek, av gemenskap. Dela kunskap med varandra får jag när jag tittar på den där boken. Lyssna på varandras kunskap. Se varandras kunskap som en tillgång. Och inte som att du tror att du kan mer än mig. Lite en sån attityd känns det att det finns hos en del av er. I den här familjekonstellationen. Eller arbetsplatskonstellationen. Men se varandras olikheter. Som en tillgång. Släpp garden hör jag. Var inte så envis. Vi är alla lärare. Vi är alla elever. Det är känslan som jag fick med de här korten. Och jag hoppas att du förstår någonting av det jag har sagt. Så att det kan hjälpa dig framåt. Bara någonting litet sketet som behöver redas ut.
Envisa människor. Ja, ni är envisa allihopa. Ni är stöpta i samma form. Alla har stark integritet. Så det är nog där. Släpp garden. Och lyssna på varandra. Verkligen lyssna och ha tillit till att det kommer att lösa sig. Ja, det var vad jag hade till dig som valde hög 2 och paret som blev buret. Jag hoppas att det kan hjälpa dig och din situation framåt. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Då ska vi se vad som döljer sig bakom nummer 3 och pendeln. Här skulle jag också vilja säga, precis som de andra två högarna, att det handlar om balans. Och då svarar den ja. Nu gungar den lite som ni vill. Och den svarar nej och den säger allt möjligt. Men balans i livet. Att livet pendlar fram och tillbaka. Ena stunden känner jag är allt harmoniskt. Och i nästa stund så blossar upp en irritation, en konfrontation av något slag. Det känns som att det är lite svajigt i den här relationen. Vad det nu är för relation. Den första var om sig själv. Den andra var familjesituation. Vi får se vad det handlar om hos dig. Flörta. Du behöver utöka ditt hjärtas energi till andra. Upplevande. Utmattning. Du är trött och du är slut. Och det känns som att du har gjort allt för att försöka hålla balansen. Och försöka hålla någon form av struktur i den här relationen. Att ni har glömt bort varandra. Det känns som att det skulle kunna vara en partner. Men det kan lika gärna vara en vän eller familj. Men det känns som att du är trött. Du är slut. Du har jobbat hårt. Du har glömt bort dig själv. Du har glömt bort hur det är att vara du. På grund av att det har varit så otroligt mycket runt omkring dig. Jag måste plocka fram de andra också. Fjärde chakrat. Hjärtchakrat. Handlar ju om medkänsla och kärlek. Och självacceptans. Att acceptera sig själv. Och acceptera andra. Precis så som de är. Att älska. Öppna upp för kärleken. Hitta balansen. Flörta lite mer. Jag får här att du är i konflikt med dig själv. För du är den här personen med de här upplevande. Och du är lite flörtig. Nu menar jag inte att du går omkring och flörtar med var och varannan människa. Utan det här ser jag mer att du är spontan. Att du är inte rädd för att prata med främmande människor. Du är inte rädd för att ta kontakt med människor. För du tycker om andra människor och lyssna gärna på deras livshistoria. För du tycker att det är spännande, intressant och du kan lära dig saker. Men det finns någonting där som gör att du orkar inte. Det har hänt någonting. Och då får du The Star. Det här handlar om att släppa rädslor och sina begränsningar. Men det är också att man har god kontakt med sin intuition och sina guider. Så det här känns som att du är i konflikt med dig själv. Men det står också för att man har hopp inför framtiden. Det är otroligt mycket blott i det här. Så att
Jag tror att du är inne i en helande process, eller på väg in i en helande process. För de flesta tror att den redan har börjat, men en del av er står på tröskeln över den. För här har det, som med det här kortet, det har varit jobbigt, det har varit trassligt, livet har raserats och det känns som att det behöver byggas upp igen. Men att du är inne i en känsla av att du är lite euforisk, att du flyger lite grann som på moln. Så den här utmattningsprocessen som du har varit i, den är på väg att försvinna. Och det gör att du kommer kunna komma tillbaka till den här personen som du var innan allt det här hände. Tilliten till dig själv, glädjen, flörtande, att du upplever, för du upplever väldigt mycket. Även om du inte är ute och reser runt om i världen så upplever du ändå hela tiden saker. Och det ger dig glädje i allt det här orangea. Och du växer i den här, allt det här du upplever. Du upptäcker nya saker hela tiden om dig själv. I det här upplevandet som du har. Jag känner att hjärtchakrat, du har stängt av ditt hjärta för att du helt enkelt inte orkar mer. Det får vara nog med destruktivitet, med jobbiga händelser, med små katastrofer här och små katastrofer där. Jag känner att du orkar inte det ännu mer. Men jag känner också att det är på väg att, för när jag pratar om det så får jag en så stor lättnad i hela min bröstkorg. Jag känner hur bröstkorgen liksom expanderar och mina axlar åker ner och jag känner att det är över och du kommer hitta balansen där. Och trean står för växande bland annat. Så det här är någonting som du kommer växa i dig själv. När det här är över. För det känns som att det är snart över. Om det inte redan har gått över. Men det har varit en period där. Där du känner att. Relationer. Till dig själv. Och relationer till andra. Har bara varit enbart jobbiga. Du känner att. Du har inte orkat mött människor. Du har inte orkat brytt dig om andra människor. För du har varit så instängd i dig själv. För det har varit så mycket. Så att minsta lilla så känns det som att du har kraschat. Vi ska se. The world. Du har hela världen ligger framför dig. Alltså det här är en förändring. En stor, stark förändring på gång i ditt liv. Och timglaset har runnit ut. Så allt det här är passé. Det är redan avverkat. Den här förändringen är igångsatt. Du står där och sträcker ut armarna och jag känner den här, äntligen, äntligen kan jag börja njuta och återgå till att vara den här personen som upplever saker, som är spontan, som är full av glädje och som är lekfull och flörtar och är så kärleksfull, otroligt kärleksfull. Kung i bägare, jag ställer den framför det där tråkiga kortet. Det här är en familjeman, en person som har mycket känslor, som är romantisk och drömmande, men månar om familjen. Det är liksom, familjen är A och O, och det tror jag att det är du som person. Det har varit så mycket med familjen här, som har gjort dig utmattad och trött. För familjen går först. Mår inte din familj bra, då mår inte du bra. Och så är det väl lite för oss allihopa. Men för dig är familjen starkare än någon annan relation. Du står där och håller i den här bägaren. Och den är ganska stor. Den ser ut att vara tom just nu. Men den kommer att fyllas upp. Och du kommer att stå där segrandes. För allt det här jobbiga som du har gått igenom och allt det här, det är på väg bort. Du kommer hitta balansen här och du har, men lyssna på dina guider, lyssna på din intuition.
För du har så stark vägledning. Ibland känner jag att du slår bort det. Eller att det du får till dig, du känner och vet att det här är din intuition. Men utmattningen och tröttheten gör att du orkar inte heller ta det till dig. Och då är det nog dags att du öppnar upp ditt hjärtchakra där, även för kärleken ifrån andevärlden. Ja, för då hör jag att, men vi står ju där hela tiden och tar emot dig när du ramlar. Du är aldrig ensam. Så att tilliten, nej, du behöver ta tillbaka kontakten med andevärlden, med dina guider. Jag fick meningen, du lever om natten. Och varför fick jag den då? Du jobbar i det fördolda. Du jobbar i mörkret. Och då menar jag inte det här destruktiva mörkret, utan du jobbar i det fördolda bakom ridån. Du är inte en person som går i fronten för din familj, utan det har du någon annan som gör, som tar hand om allt det här mycket praktiska. Men du jobbar mycket i det fördolda, för jag känner att du jobbar väldigt mycket andligt, att du jobbar med tankar och med energier. Och det är där har du allt det här upplevandet. Det är där du, i de här korterna, det är där du får styrkan, det är där du får kraften, det är där du får energin. Men det har haltat lite. Du har haft lite misstro inom situationstecken till det som kommer till dig. Men att det är på väg att försvinna. För timglaset har runnit ut här. Du står där nu och hela världen, du har hela världen framför dig. Så det har vänt. Eller du står på tröskeln till en stor förändring i relationen till dig själv, till familjen, till vänner. För den här känner jag, dels då att det här är familjen, en familjeman, så att familjen går först. Men jag känner att det här är också hur du har i relation med precis alla runt omkring dig, inklusive dig själv. Så det här är generellt relationer till dem du har i din närhet, inte bara familjen, utan det känns som att du har låst in dig på grund av, vad tog det tråkiga, elaka kortet vägen, eller elakt är det väl inte, på grund av den här utmattningen. Du har inte orkat engagera dig, du har velat, du har försökt, du har kämpat att vara den här personen, men på grund av någonting som har skett i ditt liv så har det inte funnits kraft. Jag hör liksom, jag orkar inte mer. Inte en grej till. Men det är raserat. Det är borta. För du flyger ifrån det här som har varit. Du lättar. Du är på väg uppåt. Du är på väg att helas. Och alla dina relationer kommer att förändras till det bättre. För du står där. Du har hela världen framför dina fötter. Så om du tycker och känner att allt det du har gått igenom, när ska det ta slut, så är det på väg att ta slut. Du är på väg in i en ny fas i ditt liv där allting kommer lätta. Och jag känner just att ditt hjärtchakra kommer i den här processen också att öppnas stegvis. Det kommer inte pang bara öppnas, utan jag känner att det handlar om en rädsla att våga lita på att den här förändringen är hållbar. Att det verkligen är sant att allt det här jobbiga är över. Jag får en bild av en massa utflykter. Trädgårdsfester. Grillpartyn. Jag tror inte att du har så stora krav på vad glädje är i ditt liv. Du är inte en person som i första hand måste ut och resa och ut och ha party, ut på pubbar och sådana saker, utan du nöjer dig med att samla familj och nära och kära i trädgården och ha en grillfest och bara njuta. Och jag ser hur du kan stå på sidan om och titta på din familj och titta på dina vänner och känna glädje över att de finns i ditt liv. Så du är nog en person som ser det stora i det lilla.
Så dina relationer kommer att förbättras på alla områden, i alla relationskonstellationer som du har, så känner jag att det kommer att förbättras. Och du kommer kunna återgå till den här personen som du var. För jag tittar hela tiden på det här upplevande kortet. Du kommer bli tillfreds igen. Du kommer känna glädje, du kommer känna lycka och du kommer att komma i kontakt med dina guider igen på ett sätt som du hade innan allt det här hände. Så ha tilltro till livet, känner jag. Jag känner att det är över. Jag får också känslan av att du ibland kan gå ut på kvällen och titta upp mot stjärnorna och be om hjälp, ställa frågor till stjärnorna och du får svar, hör jag. Du får svar. Men det är inte alltid du hör dem. Men det är också en förändring på gång. För du flyger bort, som sagt, ifrån det där jobbiga som har varit i ditt liv. Så du är inne i en förändringsprocess när det gäller relationer till dig själv, till din familj och till vänner och bekanta. För de känns oerhört viktiga för dig. Men du har varit för trött för att orka engagera dig fullt ut. Du har kämpat på så gott du kan och gjort det du har kunnat. Men du har inte kunnat ge så mycket som du skulle ha velat. För du har inte orkat. Men den här orkeslösheten och den här tröttheten och utmattningen som du har känt, den är på väg bort. För du är på väg att få balans i ditt liv. För det är... Flera av korten pratar om förändringar. Så ha tillit. Och våga slappna av. Och våga känna. Och våga bara vara. Så tror jag att du kommer tillbaka till det här. Den här spontana, glädjefyllda människan du är. Som ser, som sagt, ett äventyr runt varje hörn. För det är en stor förändring på gång till det bättre. Jag hoppas att du förstår någonting av det jag sa och att det på något vis kan hjälpa dig. Jag tackar dig för att du tittade och så hörs vi. Hej då!